Vad är det då som händer på rejvparterna? Är det den drogfria tillställning som arrangörerna vill hävda? Eller är det helgens, så att helgens tillslag är mer av en typisk karaktär? Jag ska säga välkommen till Emily Sivell. Du är rejvexpert kan man säga, så du borde kunna berätta för en oinvigd vad man gör på en rejv. Ja, själva idén handlar ju från början om att man ska kunna träffas och dansa utan alla de här kraven som ställs på en i det vanliga utelivet. Att man ska vara mera lössläppt, tjejer får dansa i fred utan den här köttmarknadskänslan, och det är en väldig frihet inblandad i det hela. Det är vad grundidén är. Man ska dansa sig fri på ett sätt. Alltså, kan man göra det om man är berusad på alkohol? Kan man väl, men det absolut lättaste sättet att hålla igång väldigt, väldigt länge är ju att vara totalt opåverkad. Äta ordentligt, sova ordentligt och så vidare. Mm. Naturligtvis så går det att ta en genväg med droger. Det funkar ju så länge man nu funkar på det, men det är ju absolut ingen bra metod. Mm, men då är det droger och inte alkohol. Ja, precis. Tanken ifrån början är ju liksom att det här ska man kunna göra utan någon påverkan av någonting, och det går bra. Fast Emily, nu verkar ju efter helgens tillstånd nästan lite fånigt att prata om drogfria tillställningar. Man beslagtog allt från hasch till ecstasy. Har det här snarare blivit ett bra tillfälle att kunna använda sig av droger bortom all kontroll så att säga? Jag tror att om man skulle göra en razzia av den storleken på vilket ställe som helst i vilken av de storstäderna vi har i Sverige som helst, så skulle man få tag på lika mycket droger. Mm. Det är faktiskt så att det kan vara lättare att få tag på droger i en så skyddad miljö. Men det är inte tanken ifrån början, och det är inte så vi vill ha det. De visiterar folk. Men det är folk, så det är uppenbarligen. Ja, de visiterar folk ute på Docklands innan de släpper in dem och så vidare. Och Docklands är alltså det här stället det utanför Nacka där tillslaget var på, ja, precis. Och där tror du att det här är mycket vanligt, att det finns mycket narkotika? Ja, precis som det är på de flesta ställen idag. Mm. Det försvarar i och för sig inte att det finns Nej, här. Nej, det försvarar ingenting, men så är det. Det finns mycket narkotika överallt idag. Leif Bigander, välkommen. Du kommer från Föräldraföreningen mot narkotika. Hur reagerar du? Blir du förvånad över helgens händelse? Nej, det blir jag inte. Vi har ju känt till det här länge. Och att det som Emily säger, det förekommer ju för mycket narkotika och också på andra ställen, ungdomsställen. Och det är det som är det stora bekymret. Att vi inte har tagit det här på allvar. Mm. Jag delar uppfattningen att ungdom ska kunna dansa och roligt tillsammans. Det vi är emot är att det flödar så mycket droger och att vi inte gör någonting åt det. Men när du ser vad som händer under den här tillställningen till exempel, är det dags att förbjuda rejvpartierna då? Nej, jag tycker att det är fel väg att just förbjuda rejvpartierna. Vi har så mycket narkotika som flödar in i vårt land. Vi måste ta ett större tag. Vi ser ju idag, slår man larm om att barn mår dåligt genom PBU, barn mår dåligt på dagis etc. Vi sviker dagens barn och ungdomar på det sätt samhället är uppbyggt, och vi drar ifrån. Men då talar du om att starta betydligt tidigare. Vad gör man åt det som pågår idag på det som kallas för rejvpartyn? Ja, man gör så att säga att man tar en större diskussion och förebygger det. Idag står vi och kastar i föräldracancer när ungdomarna ramlat i redan använder droger. Vi måste förebygga det och inte ha som vi har stora projekt bara att rensa plattan eller att göra ett sånt här beslag. Det måste man göra också. Hur gör man när man förebygger då? Ja, det är att gå in att informera bland annat föräldrar. Om vi ser tillbaka 10-15 år sedan när haschboken och det här kom, då fick vi ner missbruket. Idag flödar det, idag finns det ingen, i stort sett ingen information mer än på vissa ställen då för ungdomar. Är föräldrar aningslösa idag, tror du? Att man tror att allt som handlar om knark, det återfinns på plattan i Stockholms centrum? Ja, lite, men det är också ungdomarna aningslösa. Både ungdomar och föräldrar, det här är ett gemensamt problem. Och vuxna kan inte lösa problem ensamma, utan vi måste göra det tillsammans. Idag lever vi så att säga, som jag var inne på tidigare, ett projektsamhälle. Vi rensar. Mm. Vad är det vi rensar? Vi måste komma med alternativ för de här ungdomarna. Men Emily, är det möjligt att vuxna skulle gå in, föräldrar skulle gå in och se till att det sker under ordnade former på ett rejvparty? För det första så tycker jag att det här är egentligen två problem. Narkotika har gått ner i åldrarna väldigt, väldigt mycket, och det tycker jag tyder på att ungdomarna idag har inga andra ställen att vända sig till än sådana ställen där det finns narkotika att få tag på. Du säger att det finns överallt. Ja, precis. Men jag menar, om man har någon typ av organiserad verksamhet som är riktad till folk under 18 år, så kanske man kan hålla lite bättre koll på dem. Sen så, det är en åldersgräns du talar om, alltså. Ja, jag tycker att en åldersgräns vore en bra idé i det här fallet. Varför just 18? Det är ett alternativ. Det spelar ingen större roll. Man är ju som sagt myndig. Men det är väldigt unga människor som kommer på rejvfesterna. Ja.
Det är inte så konstigt. Vart ska man annars ta vägen? Vi säljer ju liksom inte alkohol på de här tillställningarna, och vi har alltså med andra ord ingen legitim anledning att sätta en gräns vid 18. Mm. Men när rejfesterna kom till Sverige för en 5-6 år sedan, då var det egentligen en liten exklusiv klick av kändisar som sysslade med det här. Sen dess har ju rejven brytit ny mark. Hur ser en typisk rejvmänniska, rejfolket, ut idag? Idag så är de väldigt unga. Det har gått ner i åldrarna. Det har sålt ut. Det har blivit lite grann precis som när acidvågen slog till i Sverige. Och så till slut så såldes det smilemärken på Trottinggatan, och folk hade dem på sina barnvagnar och sådär. Ifrån början så kom det här ur att folk ville ha den här sortens tillställning, för att det var det enda sättet de visste att roa sig på. Människorna i den åldern som är som jag nu, kanske 25, lite yngre. Det jag har sett ifrån Göteborg där jag bor till exempel, det är ju att de människorna som kanske använde narkotika i början, som var i min ålder, många av dem har börjat lägga av nu. Så att om det är en ökning på gång igen, vilket jag inte känner till i sådana fall, så tror jag att det är de yngre som fortfarande ser det som någonting ganska nytt. Mm. Tack och lov så verkar det som att de som är lite äldre, de som var med från början, de som höll på med droger, har börjat lägga av. Mm. Men det låter allvarligt tycker jag ändå, Leif Bergander, att så unga människor kommer i kontakt med det här. Ja. Ja, det är ju en liberaliseringstrend över hela Europa, och den måste vi se upp med, och vi måste alltså ta avstånd. Är det ett utökat samarbete med polisen som till exempel kan vara en lösning när det gäller rejfesterna? Nej, det tror jag inte, för polisen gör vad de kan idag. Det är de som finns. Det är ett utökat samarbete med alla samhällsinsatser, socialtjänsten. Jag menar att det är ju viktigt att man stoppar och gör åtgärder mot narkotika så här dramatiskt. Men sen är det ju ett annat problem, och där socialtjänst, vi föräldrar etc. och ungdomar tillsammans måste lösa det här. Mm. Det kan inte vara det här som jag sa tidigare, rensa, utan det måste vara andra åtgärder. Mm. Nu i helgen så har man redan stoppat en rejfest som skulle hållits i Mora. Vad säger du, Emily? Är det dags att säga att rejven har spelat ut sin roll när narkotikan flödar och säljs fritt som det vi såg i helgen i Nacka? För det första så säljs inte narkotikan fritt. För andra så kan de inte stoppa alltihopa genom att bara stänga festerna. Det är helt vansinnigt och kommer inte funka. I sådana fall så de stänger varenda diskotek som finns i det här utan landet. Utan mer kontroll, mer samarbete med polisen. Så länge folk vill ta droger så kommer de att få tag på drogerna. Man kanske borde ta och titta på vad det är för värld vi lever i istället. Emily Sevell, ska vi kalla dig för rave-expert, och Leif Bergander från Föräldraföreningen från narkotika. Mot narkotika ska jag säga. Ja. Dags för en titt på morgonens övriga nyheter. Bob Dole vann republikanernas provval i Iowa.